av plattan då. Stian tar till den ner här. Vi leker från. Upp med ledningen. 53. Marcus Sjögren sida håll. Före John Jakobsson Sedin. Också därifrån sida håll. Nummer 99 som vräker sig upp på en tredje plats. Nu omkörning där genom halskurvan. Ja, men Sundqvist från Immervilla. Det är Marcus Sjögren från sida håll. För det största numret. Samuel Sundqvist. Kommer upp i tallkurvan där borta. På väg här mot en lägre och kanske Marcus Sjögren till idag. I finna framåt. Samuel Sundqvist. Det kan snart här nedanför. Fjärde har vi Stefan Eriksson från Trollhättan. En på Passakaj. André Hansen kom då. Svart flagg får vi på någon. 269, det är vår vän som mörker. Jajan är andra. Vägar mot seger då. Kommer Marcus Sjögren till håll. Och på andra platsen. Trea mål på vid 264. Samuel Sundqvist med by. Tack för Stefan Eriksson Trollhättan. Ja, det är ordningen. Resultatet ifrån det 8:e heatet. Det är vi också